Vi ska ta och börja med att göra en första sida. Nu är det lite fusk det här, för att det här själva texten som jag jobbar med här är egentligen inte ett examensarbete från Högskolan Kristianstad, utan den skrev jag för många år sedan på en annan skola. Men jag kommer ändå att visa hur du gör ett sådant försättsblad som vi brukar använda i Kristianstad just nu. Och när man jobbar med ett försättsblad så är det ganska praktiskt att se hela sidan samtidigt som man jobbar med den. Så jag tar och väljer visa och så väljer jag en sida. Så ser jag hela min första sida här. Jag kan till och med om du vill välja att visa två sidor så ser jag innehållsförteckningen bredvid också. I och med att jag ändå får plats att visa den där så kan ni få vara där. Och så ser vi precis vad vi gör. Och sen går jag tillbaka till startfliken. Jag har ju tjatat om att du aldrig någonsin ska använda verktygen här när du ska formatera din text. Men i det här fallet kommer jag faktiskt att göra det till största delen. För nu är det ju bara första sidan jag ska formatera och den ska ändå vara helt annorlunda än allting annat. Men allra först så vill jag ta bort de här jättemellanrummen som jag har fått. Och det gör jag genom att markera all texten. Och så väljer jag den här formatmallen som heter inget avstånd. Då får jag texten tätt ihop på det här viset. Och sen så kan jag istället lägga till de avsnitt jag vill ha genom att använda de vanliga verktygen. Och sen är det så här att jag vill ha texten i Arial. Så det tar jag och väljer här borta bland teckensnitt. Och jag vill ha den lite större. Jag vill ha den upp i 16. Och det är också så att jag vill ha den högerställd. Så jag klickar på högerjustera text. Och sen så får jag gå in och jobba med varje rad för sig. Själva rubriken examensuppgiften ska vara lite större. Jag klickar på det här förstora textknappen så blir den lite lagom stor. Så där. Och sen så själva rubriken på arbetet ska vara rejält mycket större. Så jag klickar rejält så att den blir mycket, mycket större. 36 tror jag vi brukar rekommendera. Och sen ser det rätt bra ut. Själva rubriken författare kan faktiskt få vara lite mindre. Rubriken handledare kan få vara mindre. Och rubriken examinator kan också få vara lite mindre. Så, det börjar se rätt okej ut. Och nu så ska jag fixa till så att det kommer lagom högt. Så då tar jag och ställer mig så att jag kan göra radbyten. Och så gör jag helt vanliga radbyten med Enter-tangenten. Där någonstans tycker jag att den ser bra ut. Och sen så vill jag plocka ner de här. Jag vill ha lite större mellanrum här mellan författare, handledare och examinator. Och sen så ska författare, handledare och examinator åka så långt som möjligt ner på sidan. Men inte så långt att innehållsförteckningen börjar flytta på sig. Det var för långt. Då tar jag bara backspace på tangentbordet. Så, nu ser det utmärkt ut. Sen så skulle jag även vilja lägga in en logga här. Och då tar jag och ställer mig ungefär där jag vill ha loggan. Och sen så går jag in på infoga och väljer bild. Och så tar jag och letar fram loggan där jag har den. Och då så hoppar den in på sidan. Och samtidigt så ser du att allting annat flög iväg. Och det är bara för att just nu så ligger loggan så att den är en del av raden. Och då flyttar den på raderna. För att få loggan att ligga så att jag kan placera den var som helst så tar jag och väljer radbyte rektangulärt. Det ser helt galet ut precis när man gör det, men det blir rätt. Så jag väljer radbyte rektangulärt. Och sen så kan jag bara klicka och dra för att flytta loggan till den platsen där den egentligen bör ligga. Så någonting. Nu har jag en logga inplacerad på rätt ställe i mitt arbete. Sen är det faktiskt så att jag ska ha in en sida för abstract också. Så jag tar och gör den också nu. Jag tar och ställer mig sist på denna sidan. Och så väljer jag precis som vanligt infoga sidbrytning. Och där fick jag två sidor. Och då börjar jag undra lite varför jag fick det. Så jag tar och plockar fram min bästa kompis. Min bästa kompis är ju det bakvända P1. Och då tror jag faktiskt att det är så att jag hade lite för många radbrytningar här. Så jag tar och provar att plocka bort några.
Och nu ser det rätt ut. Nu har jag all min text. Och alla de här bakvända p-erna är ju alltså då mina radbrytningar. Och sen har jag en sidbrytning. Och sen har jag en tom sida här. Och den råkar just nu då även den vara högerställd. Så det kan jag ändra på. Här ska jag in en abstract sen. Jag bara tar och skriver in det så länge. Så kan jag ta och skriva min abstract lite senare.